Hej! På den här fredagsfilmen kastas du direkt in i en privatlektion som jag har med Julia och hennes rottweiler Achilles. Achilles är en härlig, glad hund som Julia har tränat på ett bra sätt. Han kan många kommandon och övningar. Men det hon vill ha hjälp med är att han så lätt blir splittrad. Sedan den minsta störning kan han inte koncentrera sig längre. Barn som sparkar boll är typ det värsta. Det är så lockande att Achilles bara måste dit. Och då nyttjar han sina tunga kilon och starka muskler, och vi får inte glömma det tjocka pannbenet, och verkligen bestämmer sig för att han ska dit. Och det är ju inte optimalt i vissa lägen. Faktiskt inte ens i några lägen. Så Julia får träna på att sagt till sagt. Om hon har gett ett kommando som Achilles mycket väl kan, så får hon inte tillåta att han tar rast när han själv tycker att det är lämpligt. Då måste hon ha tjockt pannben tillbaka och visa att det blir som hon har sagt. Och Achilles får träna på att vänta och på att behärska sig. På att ha fokus på det som är bestämt från början. Och att det lönar sig. Då får man något riktigt värt sen. Han är så pass duktig så jag tänker att du skulle behöva nu inte ha godishanden liksom bara mitt framför nosen på honom. Utan dra upp den lite mer så här eller lite så här, så en ökad svårighetsgrad tänker jag. Det klarar han nu. Ja, och sen var tajmad att när han väl sköt sig så att det inte blir bara godis i slutet utan mitt när han sköt sig som bäst under promenaden eller alltså under fotet. Så då bara bling, blir det en belöning. Ja, så han blir lite överraskad och då sköt han sig mer hela tiden för han vet inte när det kommer. Så han, då är han mer alert. Ja, just det. Mm. Så. Här kommer ett bra exempel. Achilles ser mig, en störning och tycker att han kan ta rast och kolla in stolpen. Men nu är Julia mer beslutsam och handlingskraftig än tidigare. Snart tänker han ta rast igen, men Julia är beredd och ser till att han håller fokus på det som är bestämt. Fast när jag pratar blir det svårt förstås. Jag tyckte det var bra att du gick och hämtade honom i stolpen där, för hade det varit förra passet så hade han fått lukta på stolpen så länge han tyckte det han behövde. Och nu gick du och plockade han. Så. Snyggt. Så, vill du? Stämmer det? Jag har ju försökt berätta att han är ny nu. Det kommer inte igång att han ska stanna. Sitt. Bra! Stiligt. Achille. Rottisar är härliga och gillar ofta att kampa. Den gröna bollen är Achilles favorit. Nu ska vi träna på stadga och självbehärskning. Att Julia kan gå en sväng och råka träffa en person att byta några ord med och att Achilles ändå klarar av att sitta kvar. Och vad åt du till frukost i morse då? Det var till grötallriken. Ja, men vad bra. Då går du upp i lönan sen. Nu ska hon gå bort till en stol och bolla med bollen. Utan att Achilles hakar på. Och sen får han bollen igen som belöning för att han var duktig och tålmodig. Pilatesbollen har triggat Achilles extra mycket, så det måste vi öva på också. På en lagom nivå där han lyckas och får sin belöning. Nu blir vi kaxiga och gör det ännu svårare. För svårt visar det sig. Med 4-5 sitt här på mattan. Så det hinner 2 steg och så sitt 2 steg till. För då får det samt ganska så upptagen. Ja. Shh.
Men Julia kämpar på och snart kan Achilles koncentrera sig i korta stunder. Och sen även i den här situationen. Och så bara ett till fint. Snyggt. Party där. Yeah.